Du har ju varit, det är inte första lägret för dig. Och hur har du upplevt det här? Min känsla är ju precis som det var i förra året när jag var här. Att glädjen är otroligt stor. Ungarna mår bra. Man får blandas lite med andra idrotter här också som kanske inte var förra året. Men totalt sett så är det liksom en vecka som jag tror har gett i alla fall de här innebandyungarna då och killar och tjejer en bra start in i den här säsongen som kommer. En bra start för skolhösten också kan jag tänka mig. Så att vi har haft det ruskigt kul, både ledare och spelare. Har du något särskilt minne från den här veckan? Jag skulle säga helheten är ju överlag väldigt god, ska jag säga. Värme, kärlek och harmoni, värdegrunden genomsyrar allt. På något sätt så känner man av det och jag jobbar i skolan annars, skolans värld, så att där märker man stämningen och den här stämningen var fantastisk. En av de bästa, roligaste frågorna var väl den här, du ser inte så mäktig ut, eller påståendet som Mattias, vet du, Mattias Samuelsson. Samuelsson fick. Hur har ni upplevt liksom annars killarna och tjejernas, att de har träffat så många, både ledare och gäster liksom från innebandyns elit? Jag tycker det är så här härligt att det finns liksom ingen finns inget avstånd mellan en världsstjärna och en sjuåring i de här lägena, utan man är så tajta och man pratar med varandra. De får svar på sina frågor som är väldigt roliga, väldigt speciella, väldigt ärliga. Så jag tror att de spelarna och stjärnorna som har varit här, de har ju nog fått otroligt mycket energi av det här. Och just att alla förstår att bara för att man är en världsstjärna så är man precis av samma kött och blod som alla andra. Vad hoppas du deltagarna, när de åker hem härifrån, var att de tar med sig? Lagkänsla, att man sprider det i sina lag dit man kommer och att den här, att man tar hand om varandra enkelt. Den här känslan av att finnas till och vara medmänniska.